Under lördagen väntas vinterväder på flera håll i landet. Bland annat Västerbotten och Gävleborg väntas få stora mängder snöfall. SMHI har även utfärdat en klass 1-varning för snö, regn och halka i stora delar av södra Sverige under helgen. Och man uppmanar förare att vara försiktiga i trafiken. Det kommer börja som regn och så övergår det i snö och sen så är det rätt stora mängder. Och därför så kanske det då också lägger sig eftersom det är stora mängder. För ni vet när det faller lite snö så smälter det på en gång nu när det är så varmt ändå. Mm. Men när det kommer tillräckligt mycket så kan inte... Alltså kan det inte smälta alltihop och då kommer det antagligen lägga sig. Så förhoppningsvis nu när jag säger det här så hoppas jag att det kommer mycket snö. Och så hoppas jag också att folk ja, men inte är ute och reser för mycket nu till kvällen. Eller i så fall att man har ordentliga vinterdäck för att ja, det är vinterväglag. Mm. Snabba kast. Ja, är det något område i vårt avlånga land som kommer drabbas av mycket snö här under den närmaste tiden? Mm. Det finns lite potential för det. Det första är ju det här området och sen så har vi lite lättare snöfall längre norrut idag. Västerbotten, Norrbottens inre delar skulle kunna få lite sån här lättare snöfall med lite fluffigare snö. Men nu kommer det ju kall luft, samma kalla luft som nu kyler ner regnet. Och den här kalla luften, den liksom blåser ner norrifrån. Och då får vi nordliga vindar över Bottenviken och Bottenhavet. Och det ger kanske en typ av snökanon in mot Gävle, norra Uppland. Det är också läget här om det kommer falla mest som regn eller blötsnö eller om det faktiskt kommer ren snö. Mm. Det är lite det som är frågan här. Men snökanon, det är ju sån här typisk grej som det ser ut som att det kommer några centimeter och så kommer det jättemycket. Mm. Så det finns potential för det. Så det är ju någonting att hålla koll på och kanske fundera lite på om man ska ut och köra i de områdena på mindre vägar där det kanske inte smälter, där man kanske inte kan få hjälp.